Så där, då ska jag lösa den här med GeoGebra. Jag går till CAS. Och så sen så går jag på hamburgaren och går ner på inställningar för att se att den är 32. För att göra den lite större här. Så jag skriver förenkla här. Och av någon anledning så blev den inte större. Det är jätteliten text för er att läsa. Vi ska se, nu blev den större. Så där, jättekonstigt. Vi ska se. Vi kan ändra den till något ännu större så där, bara så att ni tydligt kan se vad jag skriver här. Så där. Förenkla och in i parentesen här så ska jag skriva det här då. Då tar jag en ny parentes och så skriver jag minus 3 x upphöjt till 2. Det är ju det här då. Minus 3 x upphöjt till 2. Upphöjt till 2. Så där. Och så tar du enter. Och då får jag 36 x upphöjt till 4. Och det är ju samma sak jag får där. Så svaren stämmer överens. Jättebra.